Afrikansk svinpest är en sjukdom som vi absolut inte vill ha till Sverige. Det skulle få stora konsekvenser för tamgrisuppfödning och för vildsvinsjakten. Det är ett virus som kan överleva väldigt länge i proteinrika miljöer som kött och blod. Men det kan också leva flera veckor utanför de miljöerna. Så det här är ett ansvar alla har att se till att vi inte får hit smittan till Sverige. Vad kan jägarna göra? Jo, när vi har varit utomlands och jagat så är det viktigt att vi tvättar våra kläder, tvättar skor, städar bilen. Har man haft döda djur i bilen, tvätta den ordentligt invändigt så att vi inte får med oss smittan hem. Tänk också på att hittar vi ni döda vildsvin ute i naturen, rapportera det till SVA. Då kan vi nämligen sätta in åtgärder och försöka begränsa smittospridningen i Sverige och hålla smittan på ett och samma ställe. Afrikansk svinpest ska vi inte ha till Sverige och jag hoppas att alla hjälper till att stoppa den vid gränsen.